Över 100 år har gått sedan den svenska arkeologen Hjalmar Stolpe hittade denna gjutform här på Birka. Gjutformen här stammar från sen järnålder och användes för att producera draksmycken. Sedan dess har många fynd grävts fram i den välkända handelsstaden Birka. Men det riktiga smycket som görs i denna form har aldrig påträffats. Inte förrän nu. Ja, för oss arkeologer så är det ganska sensationellt eftersom gjutformen som var gjord i tällsten, den kom in till Historiska museet på 1870-talet. Och efter det så har det kommit att användas som en symbol för vikingatiden och för den vikingatida konsten, men även för Birka. Det var i samband med utgrävningarna här i det tidigare hamnområdet från vikingatiden på Birka, det vill säga Svarta jordens hamn, som arkeologer från Stockholms universitet och det tyska forskningscentret för baltisk och skandinavisk arkeologi hittade detta draksmycke. Vår hypotes om hur det hamnade i hamnen just nu är väl att någon har tappat det. Kanske kan någon ha kastat ner det, men då skulle det i så fall vara att det har varit ett misslyckat misslyckat i gjutningen eller tillverkningen. Men det är ju lätt hänt att någon tappas i hastigheten när man ska hoppa i båtarna eller stiga ut. Kanske blir man jagad på flykten, vad vet jag. Utgrävningarna av den svarta jordens hamn som idag ligger flera meter över havsnivån till följd av landhöjningen är en viktig pusselbit för forskningen om vikingatiden på Birka. Men vad skulle då ett draksmycke kunna säga oss om livet vid hamnområdet under vikingatiden? Det här visar ju att Birka hade en väldigt stor betydelse under den här tiden. Det här är ju första gången som man lever i någonting i den här delen av världen som kan liknas en stad. Människorna runt omkring, de levde ju på landet och sysslade med fiske och jordbruk. Men nu plötsligt så bestämmer man sig att man ska bygga någonting som en stad. Så det här är egentligen början på hur städer uppkommer. Och här visas då att det finns betydande personer med speciella uppgifter. Det här drakhuvudet är ju ett tecken på det, att det har funnits viktiga och betydelsefulla personer som har kommit till den här hamnen. Drakhuvudet har blivit mycket av en symbol för vikingatiden. Du kan se dem på vikingaskepp, stolar och kungliga högsäten. Och förhoppningsvis har nu forskare på Stockholms universitet hittat ett bevis på att detta klassiska smycke kan vara producerat på Birka. Det kan ju besvara då till exempel att vi kan veta då att den här typen av föremål har gjutits i Birka. Ibland har det diskuterats om de har varit importerade och tillverkade på en annan plats. Men det kan också visa på kontakter mellan olika platser. Och det kan tala om också lite om hantverket, vad som göts och tillverkades i Birka.